oss här igen! Jag blir snipad på ensta vägen! Åh, oh, jag fick henne! Oh, jag sover! Oh nej. Jag har... Ja, men... Ja. Johan. Vad fan händer? Vad var det? Alltså hur ska man spela här? Är det up close eller ska man stå mid range? Typ? Ja, nej. Nej. Fuck you. Ah, wow. Oh my god. Fucking this. Där var de. Nu är ni jävligt av mig allihopa. Lugnt. Ah. Så, vi fick typ 4 fans. Eller jag fick 4. Ja. En Ashe i... Men liksom... Så slaktar man. Oj. Tänk att det är snett bakom. Det är brinna, ja. Det är någon som står inte i andra hyggen. Det är tydligt. Titta den. Fick henne. Fick det. Oh my god, det där var riktigt disgusting. Bakom oss, eller?